Ja, Kristina Mattsson heter jag då. Jag är journalist och författare och har skrivit då den här boken Landet utanför om Sverige bortom storstaden. Och en bok om papperslösa som kom 2008. Jag har en bakgrund i folkbildningen, har jobbat mycket på folkhögskolor och liksom pendlat mellan folkbildningen och journalistiken. Hela mitt yrkesliv har det blivit på något sätt. Jag är så där lite splittrad person på något sätt. Och sen bor jag i Stockholm, i Aspudden. Bor inte på landet. Folk brukar säga till mig att men Kristina, varför har du skrivit den här boken? Du är ju från Åkersberga. Du är inte ens uppvuxen på landet. Varför skriver du om landsbygden? Så. Ja, men när jag skrev om papperslösa, jag fick aldrig den frågan. Du har ju aldrig varit papperslös och migrant. Varför skriver du den här boken? Då var det mer som självklart. Så. Och som samhällsjournalist så är det väldigt intressant tycker jag att lära sig oss undersöka sin undran inför samhället. Vad är det som händer och varför händer det? Och så då. Den här frågan fick jag syn på utifrån att jag har bott under 80-talet i en liten by i Gästrikland som heter Österfärnebo. Där ligger en folkhögskola dit jag kom 1960. Nej. Jag är född 60, men jag kom lite 80 som 20-åring. För att gå på en kurs då som är internationell inriktning och spännande bussresor ute i världen och sådär. Och sen så blev jag kvar där och jobbade där delvis. Och min äldsta barn är född i Gävle som är närmaste stan. Och, så här. Och när jag kom dit från förorten Åkersberga och tittade omkring på lokalsamhället som då fanns 1980 i Österfärnebo så upplevde jag det som otroligt stabilt samhälle. Mycket stabilare än Åkersberga, där alla bara kom. Det välde in folk, inte från hela världen, men från hela Norrbotten, från hela Sverige. För den tömning som då under 60-talet skedde i stora delar av landet, då Sverige hade vunnit världsmästerskap i urbanisering, om det hade funnits ett sånt världsmästerskap, då 1 miljon flyttade från ren landsbygd till kanske inte stora tätorter, men i alla fall tätorter. Det var ju en enorm omvälvning för hela samhället. Och den tyckte jag att jag upplevde när alla mina kompisars föräldrar pratade norrländska eller en dialekt som inte var därifrån. Och jag tror att det var en person i min klass som kom därifrån, alltså från det här stället. Åkersberga då. Men Färnebo, där var det stabilt. Det fanns ungdomar i min ålder som vi hängde lite med och var ute och red och ja, sådana saker man gjorde. Åkte vattenskidor gjorde vi någon gång. Och människor som visste vad det var och alla skulle bo där och det var liksom deras liv. Det fanns bank, det fanns post, det fanns ICA, det fanns lagis urmakare. Ja, det fanns mycket. Och sen när jag kom tillbaka dit för att skriva reportagen för den här boken, ett viktigt reportage är från Österfärnebo som blickar tillbaka från mycket nu men också lite tillbakablickar från 80-talet då. Så är all den här stabiliteten fullkomligt utplånad. Så. Människor i min ålder som jag intervjuar säger att här är vi övergivna av både Gud och EU och regeringen. Snart ligger vi för fäfot hela landet. Ingen som bryr sig om oss. Ni vet, bredband som inte fungerar. Man får sitta på ett sånt där riktigt gammalt modem som måste skaka till och det tar 2 minuter att få upp en normal sida. Banken är borta, posten är borta. Och, så här. Och jag tänkte att i början tänkte jag så här att ja, men det där hände i Aspudden också. Det är en hel samhällsförändring. Men när det offentliga börjar bli så tunt och det privata, när arbeten blir färre, så blir varje sak en hot mot bygdens överlevnad. Så. I Sandvikens kommun, när jag ringde dem, då sa de så här att, ja, men att det är lite barn i skolan, det handlar ju om naturliga variationer. Alltså att ungdomarna för 30 år, alltså de som föddes för 30 år sedan också var få. Men, sa deras föräldrar, det där stämmer inte.
Därför att vi vet att våra barn har flyttat härifrån. Och de tänker inte komma tillbaka. Och sen reste jag runt mycket med min förra bok om papperslösa och såg ett Sverige som inte jag som storstadsbo visste fanns. Alltså med allt tunnare samhällen, med hus som inte renoveras. Därför att dels att man inte, de är så lågt värderade så man kan inte liksom finansiera. Trots att det praktiska kunnandet är det som finns på landet så kan man inte finansiera reparationer, tillbyggnader, moderniseringar av 40-talsvillor till modern barnfamiljsstandard. Så. Gamla människor, mycket rullatorer. Och det är ju någonting vi pratar om som ett samhällsproblem i Sverige, att åldrande befolkning och vem ska försörja oss i framtiden och unga är för få och sådär. Och det syns ju verkligen. Men om man som politiker eller makthavare och sitter i Stockholm och går ut på gatan där eller Lund, Malmö, Göteborg, Uppsala, de större universitetsstäderna helt enkelt. Och läser det här om den, att folk blir allt värre, äldre i Sverige och sen går ut på gatan. Vad möter man för verklighet då? Jo, då snubblar man på en barnvagn det första man gör. Och man kommer inte in på kaféerna för att det står så många mammor som sitter där och fikar. Och man läser i tidningen, lokaltidningarna, så står det bara om att det är fullkomligt kaos i skolan. Det ska flytta in, vi behöver 26 000 nya skolplatser i Stockholm tror jag redan närmaste, var det nu är, 20 åren. Ja. Alltså det är väldigt, väldigt, väldigt mycket en delad verklighet mellan land och stad. Och då så tycker jag också att det är viktigt att säga att det här med landsbygd, det är inte ett så himla enkelt begrepp. Alltså ett ställe med mycket skog och trä och lite människor. Därför att den landsbygd som ligger inom pendlingsavstånd till en större stad som kan erbjuda det här attraktiviteten som vi alla kanske behöver idag, eller önskar oss i alla fall. Alltså att kunna gå på gator, möta främmande människor, välja på olika restauranger, få nya intryck. Det är en landsbygd där man fortfarande kan uppnå det i sitt vardagsliv. Den går jättebra, alltså landsbygd runt de större städerna. Men de stora delar av Sverige, det gamla småorts-Sverige, kanske bruksorter, inte bara bruksorter. Ställen där man inte kan ha den här valfriheten, där det är långt till en större stad. Där sitter kommunpolitiker och invånare och tänker, vad ska vi göra? Alltså det svenska samhällskontraktet är ju väldigt lokalt organiserat. Det är ju tänkt att vi på den ort vi bor ska vi blir, att medelålders arbetsföra ska försörja äldre och yngre. Och att det blir liksom att man klättrar omkring i de generationerna. Vad händer med det svenska samhället när de yngre bor i den här trakten där vi befinner oss nu? Och de äldre bor på geografiskt andra platser. Och vem ska ta hand om de äldre på längre sikt? Kompetensförsörjning är ett jätteproblem på många håll. Och ett växande problem. Så det paradoxala är att det finns jättemycket jobb på landet. Det är inte därför folk flyttar därifrån. Utan att det inte finns så många valmöjligheter i jobb kanske. Så. Ja, vad är det som har hänt då? För det första är det viktigt att säga att det här sker i hela Sverige. Det är inte något som gäller Norrlands inland. Det finns små Norrlands inland långt ner i Blekinge, i Småland, i Dalsland, i Västra Götaland, norr, och vi pratar om Laxå som har halverat sin befolkning på 10 år. Töreboda, där kan man köpa Sveriges billigaste 80-talsvilla. Ni vet en sån här standardvilla som kostar 7 miljoner i Danderyd och 345 000 i Töreboda. Så jag har förstås naturligtvis en stor sväng med de här problembilden kring Mälardalen. Och så fortsätter det upp i mycket i inlandet. Alltså kusten går ju ofta väldigt bra som Luleå och Umeå. Men många städer i Sverige som är runt strax under 100 000 lever på sitt eget omland. Att man drar till sig folk från det egna omlandet så att det mer och mer töms. Och centraliseringen går till dem. Ja, regionala städerna. Så. Urbanisering har ju pågått naturligtvis jättelänge, som
sen 1600-talet kanske lite så. Det beror på hur man tänker. Jag tycker att det är spännande att det är en process som nu sätter fart i hela världen. Man kan inte liksom be näringsdepartementet att skärpa till sig lite för att folk ska bo i hela landet. Från och med 2008 bor världens befolkning mer än hälften i städer. Det här är en fråga om globalisering. Det här är en mänsklighetens på något vis ödesfråga. Sådär. I Sverige var det då 60-tal och tidigt 70-tal en väldigt stark urbaniseringsvåg. 70-talets senare del var det också någon slags stabilisering när det kom det här med gröna vågen. Och unga familjer, framförallt från arbetarklassen, flyttade åter ut på landsbygden. Så. 80-talet hade vi fortfarande den tendensen att man kanske flyttade iväg för att plugga som ung person och sen återvände hem. Men från och med den kris vi hade i början på 90-talet i Sverige har det där förändrats. Alltså det sker inte, ungdomarna kommer inte tillbaka på samma sätt som det skett tidigare. Det som då hände med den stora krisen, det var att den här avindustrialiseringen som globaliseringen krävde slog igenom helt och hållet i Sverige. Det var som att skyddsvallarna vi ändå har haft länge mot den globalisering som pågått länge på något vis bröts ner. Industrier började ännu mer flytta till Kina och också bli väldigt duktiga och effektiva. Det finns ju många ställen i Sverige nu där det går en industri som går lysande, som är jätteviktig för bruttonationalprodukten men som ger färre och färre jobb till människor på orten. Så. Det hände mycket i Sverige som var bra, tycker jag, politiskt för att möta den här förändrade världen. Det fanns något som heter kunskapslyftet där alla människor skulle komma upp i minst gymnasieutbildningsnivå. Det försörjde bland annat mig som kom in i folkhögskolevärlden tack vare de där pengarna, att det fanns många som ville gå på folkhögskola. Regionala högskolor och sånt där. Men det här har ju också drivit på urbanisering. Man kan se det också i Norge som har en helt annan regionalpolitik än Sverige. För människor med högre utbildning vill i högre grad bo i städer och i större städer och ha de här valmöjligheterna vi pratade om. Så. Och många ställen där jag har åkt runt, jag har ju både skrivit om många småställen och nu åker runt och pratar, då möter jag som medelklass och övre medelklass, sådana som jobbar i kommuner och så. De vill inte bo där. Alltså, man föredrar att bo i en större stad och sen så åka iväg och jobba, kanske pendla lite långt bara för att få bo i en stad. I Kiruna hörde jag Aro som är vd på LKAB. Han pratade i somras på sitt sommarprogram om fenomenet fly in, fly out. Att hans specialister vill absolut inte bo i Kiruna. De jobbar heller stenhårt en vecka, som att det är en nollig plattform. Och sen så åker man hem till sitt riktiga liv i stan, där man sen lever sitt liv. Sådär. Och det tänker jag, nu ska jag, det här med kulturarv och kulturmiljö och sådana frågor. Alltså i alla fall traditionellt kulturliv drivs ju mycket av att det finns en medelklass på orter, att det finns en övre medelklass. En annan sak som inte kanske är direkt berör er, men om man till exempel har gått på teaterbesök, det finns en kultur i medelklassen att man gör det om det kommer någonting. Och sen kan man förhoppningsvis dra med sig även andra samhällsklasser. Men den här urbaniseringen är inte bara en tömning på ungdomar. Det innebär också att klassamhället dras isär, då, eller man ska säga. Högutbildade bor i större städer och allt högre grad i större städer. Arbetarklass och människor med kortare utbildning bor på mindre ställen. Då kan man ju verkligen undra hur det ska gå att försvara landsbygdens intresse i det samhälle vi nu har som allt högre grad kräver utbildning. Så. Och sen så vill jag ta upp en annan sak. Och nu vill jag ta upp frågan om ungdomar. Därför att det är ju inte riktigt det här att man måste flytta till stan för här finns det inga jobb. Det är klart att det är väldigt viktigt det här, en materiell grund, att det finns arbete och så. Men, säger ungdomsforskaren Mats Trondman, det finns också hos ungdomar idag en urban längtan. Liksom. Att man vill vara i stan. Att man vill ha alla de här valmöjligheterna och kunna byta identitet och testa allt det man ser på internet. Det duger liksom inte med att sitta
på ett litet ställe och vara, och så deltar i världen bara via nätet. Man måste känna att man är en del av världen också på ett annat sätt. Så. Och det här tycker jag verkar skada ungdomars självkänsla väldigt mycket som bor på landsbygden. Det har väl alltid varit coolare på något sätt att vara från stan. Men nu upplever jag det som att vara från ett litet ställe, det är så stigmatiserat. Man är liksom ingen. Så. Det har ju till och med visat sig, till och med säger jag, att jag jobbade en kortare tid i våras på en tidning på Järvafältet här i Stockholm. Och där är det ju problem med ungdomars självkänsla och ta för sig i samhället och ja, göra sin röst hörd. Men deras självkänsla visar sig nu, undersökning från Ungdomsstyrelsen, är starkare än om man till exempel kommer från en bruksort. Det är en väldig kantring av Sverige. Så. Ja, det är mycket som händer och då tänker jag att det här med kultur och förankring i där man är en av många förstås naturligtvis viktiga byggstenar för att bygga upp den här självkänslan. Allt det här, veta vem jag är, utifrån varifrån jag kommer. Hur öppnar man det här med kulturarvet och kulturmiljöer för ungdomar? För det är ju trots allt ungdomarna som är nycklarna. Jag säger också att det är inte så bra att prata om ungdomar som jag nu själv hör mig säga. Alltså för att det är stora könsskillnader. Så. Tjejer drar i högre grad än killar till stan. Hur hittar man sätt att tala till tjejerna? Får de att känna att ja, men du kan ha dina möjligheter även här? Så. Alla sådana kulturyttringar som teaterföreningar och så, det blir ofta en tjejarena. Men en förankring i var man kommer ifrån och samtidigt en öppenhet att öppna samhället med hjälp av kultur. Det tror jag är en viktiga byggstenar. Ett väldigt bra exempel, det goda exemplet som jag ofta tar upp, det är det lilla samhället Sunne i Värmland. Just nu går det väldigt dåligt för Sunne, läste jag i Värmlandstidningen här om veckan. De har fått stänga skolor och dra ner på budget de också. Men när jag var i Sunne 2009 för att skriva den här boken, då mötte jag så mycket stolthet över just kulturen och vilka vi är. Så. Ja, men Kristina, du vet, här i Sunne har vi alltid varit öppna för influenser utifrån. Vi hade Göteborgskoloristerna som kom hit på 40-50-talet och här blev det inget utestängande. Nej, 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 här i Sunne så blev det ett sätt att dra in människor och få med sig alla. Här i Sunne, där har vi traditionerna inte som där borta i Klarälvsdalen, sa de och sneglade lite menande österut. Där är det bruksmentalitet och dåligt, så sa de. Men här har vi alltid haft bondekulturen. Man hade ett jordbruk som inte gick så bra och man var alltid tvungen att lägga till någonting för att det ska fungera. Och det har gynnat oss idag. Det är för det väldigt sant att just i den ekonomiska system vi har nu med den här globaliseringseran så har den typen av orter generellt mycket lättare att klara sig än sådana som har en brukstradition. Alltså brukstraditionen som är det vi egentligen har byggt allt vårt välstånd på och det som var perfekt anpassat till det Sverige som fanns under industrialiseringseran. För att inte skapa ut bruksmentalitet som är väldigt lätt att göra nu för tiden, för det vill inte jag göra. Det är mer en anpassning till tiden. Parentes. Tillbaks till Sunne. Här i Sunne har vi vår berättartradition. Det var en annan sak jag ofta fick höra. Mm. De har ju den här berättarladan, men också att det finns en tradition. Vi har alltid gjort det, vi är väldigt bra på det. Och då tänkte jag, men hallå, det, om man åker kommunalt i Värmland så hör man den här berättartraditionen överallt. Alltså människor i Värmland är bra på att berätta saker, det hör man ju. Men Sunne tycker att det var deras. Och så är det författarna då, Selma Lagerlöf. Och det är Göran Tunström. Och det är att de har en otrolig förmåga att använda och lyfta fram vilka de är, vilken historia de har och
Man kunde åka från Frycken, var det ingen timmerflottning i äldre tider. Därför så var det öppet för världen. Därför att man kunde åka båt ner till Karlstad och sådär. Men det kunde man inte klara i Älvsdalen. Så där höll de på hela tiden. Och det har också varit som en grund för en slags materiell utveckling. Därför att Sunne var i en otrolig kris 92 under de här åren. Och lyckades vända det krisen. Man är nu i grafiskt centrum och kallar sig Graphic Valley. Och har utbildningar på universitets, högskole, grundskolenivå. Utblickar i hela världen och har massa studenter. Och så. Så det lilla så är det en väldigt framgångssaga. Och då tänker jag att den här, nu, att den här öppenheten som de i alla fall menar att de har. Att det där är en väldigt svår avvägning. Att både vara stolt av sin tradition, se var är vi från, vad har vi med oss. Så. Och samtidigt, ja, men vad kan det föra oss in i framtiden för en liten ort då? Och samtidigt är den svåra läxan för ett litet ställe, eller för alla ställen, alla små kulturer, att det inte samtidigt blir utestängande. Det är minsta subkultur bygger ju oftast på att vara utestängande mot andra. Då tänker jag på att arbetsmarknadsmässigt, alltså befolkningsmässigt, så ser det nu ut så i Sverige att framtiden ligger i att vara den som lyckas attrahera utom europeiska invandrare som kommer till Sverige. Därför att det är där och i princip endast där som tillväxten i framtida arbetskraft kommer att finnas. Nu är det verkligen så att vi går in i det här att från och med nästa år så är det fler som går i pensionen som kommer in på arbetsmarknaden. Och det är en trend som bara kommer att fortsätta. Även om man inte ser det just i Stockholm så är det på det sättet. Och då måste ju även små ställen lyckas attrahera migranter. Att de måste känna att här är jag inte bara tolererad. Inte det är okej att du är här, utan jag är önskad. Jag har en roll i det här och det finns en öppenhet och en nyfikenhet på vem jag är och varifrån jag kommer. Och då är kulturarven och kulturmiljöerna en svår sak att jobba med. För att det finns en tendens att det blir utestängande. Och hur öppnar man det? Där har jag mött väldigt olika förhållningssätt, tycker jag. Där Sunne står, nu är inte de så värst öppna för migranter, men i alla fall att man lyfter fram det som något öppnande, integrerande del. Att man bjuder, vi värmlänningar öppna och så. Medan på andra ställen har utvecklingsprojekt, LIDER-projekt och sånt ofta kunnat vara det här att bygga upp vår kultur och vi ska försvara den lite för framtiden. Och då stärker man kanske de ungdomar som redan finns på plats. Att de vet varifrån de kommer. Men man öppnar inte för andra som kommer någon annanstans ifrån. Så den intrikata balansgången tycker jag är spännande och väldigt väsentlig för överlevnad för orter och samhällen runt om i Sverige. Tack så mycket. Perfekt.